Hej och välkommen till det här programmet. Och idag kommer det bjudas på spännande saker, må ni tro. På jul tycker jag om att dricka julmust. För istället för att kasta den har den fått stå i kylskåpet. Idag ska jag visa hur man med ett par enkla handgrepp kan göra om en sån här flaska till påskmust. För ändamålet har jag köpt in en Deco Acrylic Gloss färg och en pensel, en Multi No. 12 Synthetic Lefranc Bourgeois pensel direkt importerad från Frankrike. Jag börjar så här genom att öppna färgburken, stryka på lite färg och applicera den på så där. Det behöver inte vara alldeles perfekt. Den kan vara lite halv utanför och täcker över hela konkarongen. Om du kladdar och sprutar färg över allt så inga problem. Jag bara stryker av det här på en liten... Ja, det tar ju lite tid för färgen att torka. Men den som har lite brains... Då är det bara att lägga på den sista touchen och jag har köpt en fin silverpenna. Påsk. Must. Och kan bjuda hem folk på en trevlig påskmiddag.